Jag har varit på botten och vänt. Så döpte jag min föreläsning till, för jag tycker den speglar mitt liv. Det jag har gått igenom och där jag är idag. Jag hade en början som jag länge har suttit och skrivit på, filat på, vänt och vridit. Men jag fick inte till det, jag var inte riktigt nöjd. Sen kom jag över en text som min bror har skrivit. Jag vill så gärna dela med mig av den, så jag kommer faktiskt läsa den. Saknad är något jag har varit med om på flera olika stadier. Kan vara allt från att jag har saknat snus, saknat sommaren, saknat ungdomen och saknat mamma. Men jag har aldrig riktigt förstått den där saknaden man kan ha till någon man faktiskt 100% älskar och tänker på varje sekund, varje minut och varje timme. Precis den känslan känner jag nu. Det gör ont i mig, samtidigt som det är en underbar känsla. Jag är kär. Jag älskar. Det är ju den bästa känslan som finns. Men med den kommer saknaden. Är kanske bara barnslig av mig, men jag saknar din närvaro i min vardag. Jag saknar din värme om nätterna. Jag saknar din andedräkt på morgnarna. Jag saknar dig lika mycket som vintern saknar våren och den kloka saknar dåren. Som en salva över såren så saknar jag dig, Emma. Som ni förstår så är den texten inte skriven till mig utan till hans sambo, Emma. Och nu ska jag ta er igenom mitt liv. Jag heter Emily. Jag är 37 år. Jag har ett förhållande med en man. Jag har två helt fantastiska barn. Jag har två hundar, franska bulldogs faktiskt. Två katter och två islandshästar. Jag har varit sjukskriven sedan 2009. Kommer börja att prata om min mamma. Mamma. Hon var den mest fantastiska människa man kan tänka sig. Ställde upp för allt och alla. Fixade allt man kan tänka sig och lite till. Nu när jag själv är vuxen och har barn så förstår jag inte hur hon kunde klara allt. Hon var mamma till två barn, till mig och min lillebror Oskar. Hade huset fullt med dagbarn, men ändå hade hon tid för vänner och släkt. Löptränade, fixade och styrde allt med semestrar och resor vi gjorde. Ändå hörde jag ändå henne inte klaga eller gnälla om något. För henne verkade ingenting omöjligt. Hon bara gjorde det som skulle göras och lite till. Men vid 40 års ålder så drabbas hon av cancer i äggledarna. Hon opereras, strålas och får cellgifter. Här är jag 13 år och jag kan inte riktigt förstå att hon är sjuk. Utan jag börjar här med att stänga in mig själv. Jag blir mer och mer utåtagerande och en väldigt, väldigt jobbig tonåring. Behandlingen går bra och hon återhämtar sig efter cancern. Återgår till studierna för att bli undersköterska eftersom hon har slutat som dagmamma. Men cancern kommer tillbaka efter några år. Metastaserna sätter sig i bland annat luftrören och hon blir bara sämre och sämre. Den 19/9/2000 så tar hon sitt sista andetag och lämnar oss. Jag är 16 år och går första året på gymnasiet. Det händer massa i kroppen och i huvudet på en tonåring som är på väg in i vuxenlivet. Hur tar jag detta då? Jag reagerar mest med ännu mer ilska och att hela världen är emot mig. Jag skärmar av mig ännu mer från min familj och släkt och vill inte ta emot någon hjälp. Jag väljer att gå om första året på gymnasiet och 2004 tar jag studenten. Efter det så börjar jag jobba.
Jag arbetar på flera arbetsplatser, restaurang, vården och butik. Jag försöker så gott jag kan. Jag har alltid varit en sökare och sökt efter något som fattas. Något som dämpar, spänning, någon att ta hand om för att slippa ta hand om mig själv. Vid 23 års ålder så blir jag introducerad till droger för första gången. Detta gav mer smak och det ledde in mig på fel väg. Jag hade svårt att sätta ord på mina känslor. Ville dölja sorgen efter min mamma. Alla mina mörka tankar och smärtan i min kropp och själ. Så i amfetaminet och i haschet så hittade jag lite sinnesfrid. Men droger är sällan något bra, vilket det inte var för mig heller. Det ledde mig till en hemsk relation och nästan min död. Vi träffades sensommaren 2009. Från högtalarna dunkade teknomusiken. Dimman av hasch låg tät i enrumslägenheten och på bordet tillsammans med ölburkar, drinkglas och spritflaskor låg det uppradade linor med amfetamin och små ziplockpåsar med vitt pulver i. Där kom han in med sina isblåa ögon och massa komplimanger. Precis det jag behövde höra då. Då jag hade väldigt dåligt självförtroende och självkänsla. Hans ord lyfte mig. Men från den kvällen så var jag fast i hans klor. Jag flyttade in till honom ganska omgående med min älskade hund Amos. Han började skärma av mig mer och mer från min familj och vänner. Han hotade med att skada dem jag hade kontakt med om de inte kunde ge oss några pengar, vill säga. Han tyckte inte jag skulle sminka mig eller klä mig mer än vardagskläder, om det inte var för hans skull. Jag var hans, ingen annans. Ingen hade rätt att titta på mig och jag fick inte titta på någon annan man. Första slaget kom cirka en månad in i relationen. Jag skulle gå på kvällspromenad med hunden. Jag står i hallen för att klä på mig ytterkläderna. Då kommer han gåendes med arga steg från vardagsrummet. Han spänner ögonen i mig och tar ett stryptag runt halsen och trycker upp mig mot väggen. Knyter den andra handen så knogarna vitnar och slår mig rätt i ansiktet. Och säger, ska du ut och knulla nu din hora? Fattar du att ingen vill ha en sån äcklig jävel som dig? Jag blir helt tom inuti och förstod inte riktigt vad som hade hänt. Han släpper greppet om halsen och jag glider ner på golvet. Han sliter tag i hundens koppel och går ut med honom för en promenad. Jag klädde av mig ytterkläderna och gick in och satte mig i vardagsrumssoffan. Där satt jag, helt tom, chockad, förnedrad och med en känsla av att jag inte hade något värde som människa. När han kom in med hunden igen så var allt som vanligt. Man hade inte kunnat gissa sig till stunden som var innan när jag fruktade för mitt liv. Detta satte igång en känslostorm inom mig och jag minns att jag tänkte, detta hände inte. Det var inte slaget i sig som gjorde ont utan det var orden han kallade mig och sättet han behandlade mig på. Vilket han kommer göra under vårt förhållande. Här är startskottet för ett förhållande och ett helvete som håller på i 3 års tid. I november 2009 så la jag av med allt vad droger hette. I samma veva blev vi tagna i bilen av polisen och jag åkte på en drograttfylla. I polisbilen på väg in till polisstationen för att lämna drogtester och ett kort förhör berättade polismannen för mig hur det kunde gå om man valde att stanna i ett destruktivt förhållande.
och varnade mig för mannen jag påträffades med i bilen, eftersom han har utövat våld mot kvinnor tidigare. Under förhöret på polisstationen erkände jag vilka droger jag hade tagit, när och hur mycket. När vi var klara gav polismannen mig ett visitkort med hans kontaktuppgifter, så jag kunde höra av mig när jag var redo att lämna. Tyvärr kommer inte jag ihåg denna polismans namn, men han är en av dem jag vill tacka för att han såg mig och att jag skulle ha orken att lämna detta förhållande till slut. Jag blir gravid med dottern i februari 2010. Precis innan denna graviditet fick jag ett missfall, vilket han beskydde mig för, eftersom jag låg med allt och alla, enligt honom. Han började ge sig på min hund eftersom han blev svartsjuk på honom då jag gav honom mer tid. Jag tog då beslutet att sälja hunden innan det gick för långt och han skadade honom. Jag hade en Volvo V40 som han slog sönder för mig. En av alla gångerna vi var ute och åkte, jag körde, så slog han sönder backspeglarna, för jag inte fick sitta och flötta med dem i baksätet, vilka var hans bröder och en kusin till honom. En annan gång blev han arg på mig för att jag inte ville stanna kvar i en knarkarkvart bland massa påverkade människor. Vi går ut i bilen, jag låser upp, sätter mig i förarsätet och startar. Under tiden han hoppar in i bilen skriker han massa fula ord, hur dum i huvudet jag är, hur elak och självisk jag är. Han får upp en stor nyckelknippa ur fickan. Han kastar dem det hårdaste han kan. Dessa träffar med full kraft mitt ögonbryn som spricker och blodet rinner ner för ögat och blandas med tårarna som rinner försiktigt ner för mina kinder. Under resan hem får jag inte torka bort blodet, utan jag får försöka se vägen genom blodet och tårarna. När jag kommer hem går jag in i badrummet. Känslan när jag ser mig själv i badrumsspegeln med blod från ögonbrynet och tårarna som rinner är fruktansvärd, och jag kände mig som en dålig människa. Det var ju mitt fel att han kastade nycklarna på mig. Jag tvättar av ansiktet och torkar tårarna. Därefter går jag ut till honom som sitter i tv-soffan och tittar på tv som ingenting hade hänt. Våldet trappas nu upp. Han slutar inte med missbruket. Från att bara använda amfetamin och alkohol tog han nu allt han kunde. Fick inte gå på några kontroller själv under graviditeten, utan han var med på dem alla. Kontrollerna var nödvändiga eftersom dottern hade vätska i njurarna och jag gick ner så mycket i vikt. Efter ett av alla bråk, som givetvis var mitt fel, så går han ner på knä och friar. Jag sa ja. Men varför? Jag trodde att jag skulle kunna laga denna trasiga familj som nu skulle få det allra finaste man kan få, ett litet barn. Så den 29/5/2010 stod vi i kyrkan och sa ja till varandra. Jag med min översminkade blåtira, blåmärken på armarna så jag fick bära sådana där vita långa handskar över armbågarna, och blåmärkena på överarmarna hade jag sminkat över. Bröllop som ska vara något fint slutar ett rent helvete. Under bröllopsmiddagen uppstår en diskussion mellan hans mamma och min faster vilka alla gästerna är. Detta hörde han och blev vansinnig. Han bad alla fara åt helvete, inte minst min släkt, som jag från denna dag fick bryta kontakten med helt. Vi åkte därifrån, jag med mina blåmärken, sår, krossad själ och hjärta. Nu var det ju bara att bita ihop. Jag ville ju ha den där kärnfamiljen jag själv vuxit upp i. Misshandeln fortsätter med sparkar i magen där min älskade lilla dotter ligger. Slag mot hela kroppen, brännmärken på armar och ben. Efter en
av alla gångerna jag blev slagen var jag så nära att hoppa ut från lägenhetsfönstret på tredje våningen. Men just när jag skulle ta klivet ut känner jag en tydlig spark inifrån magen. Det var precis som att hon sa till mig: "Mamma, jag ligger här inne och du får inte ta våra liv." Jag gick bort från fönstret, satte mig på sängen och började gråta. När hon den 7/10/2010 kom till världen, då lugnade han sig lite. Men det tog inte lång tid innan det var igång igen. En kall vinterdag 2011 stack han från lägenheten mitt i natten. Då trodde jag min sista stund var kommen. Han stod i köket och åt rester från middagen tidigare under kvällen. Jag stod i hallen och hängde tvätt. Frågade försiktigt vad han hade varit och vad han hade gjort under hela dagen och natten. Han vände sig helt iskallt och kom då gåendes mot mig med en gaffel i högsta hugg. Skrek till mig att jag har inte med det att göra. Höjde armen med gaffeln och högg mig i halsen. Vände sig om, gick tillbaka till köket och började fortsätta äta. Där låg jag chockad på halvgolvet med en gaffel i halsen. Kände försiktigt var den satt och drog ut den. Tog en handduk från tvättkorgen och tryckte mot såren. Reste mig upp och gå mot min dotter som ligger i sin spjälsäng och sover i sovrummet. Detta för att se så att han inte har gjort någonting mot henne. Men det har han inte och kommer inte göra under de åren vi lever tillsammans. Jag var på en efterkontroll med dottern på BVC. Den där mamman och barnet ska vara själva, alltså pappan, inte ska vara med. Han tvingades vänta i väntrummet, vilket gjorde han rasande och han började slå sönder saker. Så vi fick göra klart samtalet, alla kontroller lite fort så vi kunde sedan gå ut till honom. Han var arg och frustrerad på att han inte fick vara med under besöket, då han var rädd att jag skulle berätta om misshandeln. Under promenaden hem fick jag höra hur värdelös jag var. Det var mitt fel att han någon gång hade råkat putta till mig. Och det är ingen misshandel. Och han är ju faktiskt snäll. Jag insåg att jag måste ta mig härifrån med min lilla dotter om jag ska överleva. Så våren 2011 flyttade hon och jag hem till min pappa och bröt helt kontakten med honom. Här gjorde jag mitt första och enda polisförhör. Jag får sitta i två videoförhör med förhörsledare om misshandeln mot mig. Efter ett tag kände jag mig konstig och jag hade inte fått tillbaka min mens som jag skulle. Jag beställde tid på gyn för undersökning. Går dit med min lilla dotter i vagnen och gör undersökningen. När den är klar får jag klä på mig och läkaren förklarar att jag är gravid i vecka 17. Jag bestämmer mig att jag ska behålla detta barn i magen eftersom det kan vara min enda chans att få ett helsyskon till dottern. Jag bestämmer mig för att ta upp kontakten med honom och berätta att jag bär ett barn i magen som han är pappa till. Vi bestämmer att vi ska träffas utomhus i en jättefin skog för en promenad. Det kändes nästan overkligt bra att gå där med honom, vagnen med lilla dottern i. Vi pratade lite om vädret som var ett fantastiskt vårväder. Och jag kände hur livet kommer tillbaka i naturen då allt börjar bli grönt och blommorna börjar blomma. Det riktigt luktade vår. Jag stannade upp på stigen vi vandrar på. Han stannar till med vagnen och frågar vad jag gör. Då kommer det. "Jag bär ditt barn i magen", sa jag. Han blir helt stum och tårarna börjar rinna ner för hans kinder. Glädjetårar. Jag börjar också gråta av lycka när jag ser honom ta upp dottern. Krama om henne och säger till henne att mamma bär ditt syskon i magen. Här kunde jag inte motstå det vackra jag såg när han blev så lycklig. Jag tar det dumma beslutet att lita på honom, att han ska ta sitt ansvar nu och söka hjälp.
Vi flyttar ihop igen. Han får hjälp av socialen med samtal, medicin och drogtester. Då jag väljer att gå tillbaka lägger polisen ner den tidigare polisanmälan jag gjorde. Han börjar missbruka igen, men nu tar han inte droger utan medicinen han får för sin ADHD. Han får medicinen delad 2 veckor åt gången och då tar han alla tabletter på 1 eller 2 gånger. Detta kommer så småningom fram och han får medicinen delad varje dag istället. Men till slut struntar han i socialen, medicinen och drogtesterna och misshandeln blir fysisk igen. Min lilla sons graviditet krävde lika många kontroller som dotterns då han bara hade 2 kärl i navelsträngen istället för 3. Han växte inte som han skulle och jag gick ner i vikt även denna graviditeten på grund av all stress och press. Dessa kontroller fick jag givetvis inte gå på själv utan han var tvungen att vara med på dem alla. Min son kommer till världen den 1/2/2012. Lika älskad som dottern. Nu har jag ju min kärnfamilj. Eller? Det som gjorde att jag började min kamp och lämna honom var en förmiddag när han skulle ta dottern till förskolan. Vi började diskutera om vilken overall hon skulle ha på sig. Den nya vi hade köpt några dagar innan eller en begagnad. Självklart så tyckte vi olika. Under diskussionen sitter jag i tv-rumssoffan och ammar sonen. Han är rasande och skriker massa fula ord till mig eftersom inte jag tycker likadant som han. Helt plötsligt så kommer en sko farande, vilket han har kastat och träffar mig på armen. Han kommer gåendes med arga steg mot soffan, ställer sig över mig. Blicken han har är helt svart. Jag är så rädd så jag vet inte om jag ska stoppa av eftersom jag har sonen i famnen. Jag håller andan och blundar. Då kommer det ett slag i ansiktet. Han börjar sedan mata slag på mig. Efter cirka 30 sekunder till en minut vänder han sig om och går mot dottern som står i hallen och har sett detta. Han klär på henne overallen han tyckte hon skulle ha. Skorna, mössan och vantarna. Han tar på sig själv ytterkläderna och går mot förskolan. När de har gått ringer jag min kontakt på socialen och säger de magiska orden. Ni måste hjälpa mig och barnen härifrån innan han har ihjäl mig. Dagen efter kommer 2 socialsekreterare och hämtar mig och barnen och det vi får med oss för att köra oss till ett familjebehandlingshem. Där bor jag i nästan 1 år och får hjälp och stöd att stärka mig som mamma för att kunna lämna honom. Han erbjuds också att bo där med att få stöd att bygga upp sin papparoll, men det vill han givetvis inte. Efter tiden på familjebehandlingshemmet flyttar jag och barnen hem till lägenheten vi precis bytt till. Han ska snart in för sitt första fängelsestraff. Innan han ska avtjäna det måste man givetvis knarka extra mycket, vilket han verkligen gjorde. Här börjar han även med sprutor. Han kommer lite då och då och försöker engagera sig i barnen lite halvtaffligt. Vid dessa tillfällen så är han inte påverkad. Inställelsedatumet kommer. Han avtjänar sitt straff på 8 månader. Jag får för första gången på 3 år känna att jag klarar mig alldeles utmärkt med mina 2 små barn. Så jag skickar in en ansökan om skilsmässa. När han efter avtjänat straff kommer hem ställer jag mitt första ultimatum. Visa nu att du kan vara ren och inte slå mig. Detta genom att bo hos sin mamma. Några kilometer utanför byn, ta medicinen mot ADHD och lämna drogtester via frivården. Men redan andra dagen sticker han till sin pappa där han börjar missbruka igen och strunta i testerna.
Eftersom man nu är påverkad nästan dygnets alla timmar känner jag mig inte trygg att fortfarande dela lägenhet med honom, som dessutom är på bottenvåningen. Han har tillgång till lägenheten eftersom vi båda står som hyrestagare. Jag beslutar då flytta upp en våning till lägenheten ovanför för att han inte ska kunna ta sig in hos oss som han gjorde när vi bodde på bottenvåningen. Hur kan man då orka med allt jag har fått gå igenom? Jag förlorade min mamma när jag var 16. Tvingades ta beslutet att ta bort min häst nästan precis ett år efter mammas bortgång. Missbruk, psykisk och fysisk misshandel, medberoende och en kropp som inte håller. Jo, när jag verkligen nådde botten så kändes det. Det fanns liksom ingen annan väg att gå mer än upp ur detta nästan bottenlösa hål av mörker. Jag visste att den enda som kunde ändra på detta var jag. Jag fick under det destruktiva förhållandet många samtal, meddelanden och påtryckningar att jag skulle lämna honom, men jag var inte redo och jag vågade inte heller. Han hade tryckt ner mig, så jag var beroende av honom. Dessa meddelanden fick jag smyga med och radera så fort jag hade läst dem för att inte få mer stryk. Efter jag nådde botten kom en vilja att jag skulle klara mig ur denna relation. Detta har jag förstått nu i efterhand när jag kan blicka tillbaka på allting jag har gått igenom. Jag klarade det, men hur? Jag vet att mina tankar under tiden med honom var att jag måste kämpa för mina barn, om det så är det sista jag gör. Detta vände jag till att jag ska leva för mina barn. Alltså ska jag överleva detta. Jag ska klara det. Jag såg livslusten i mina barns ögon och den kärleken de gav till mig utan att säga ett enda ord. Detta under tiden jag blev slagen dag för dag. Den glädjen de gav till mig när jag hade det som jobbigast var så värd att kämpa för. Jag gav aldrig upp. Det finns alltid något att kämpa för. Man ska bara hitta det. Min räddning är och var mina barn. Nu vet jag att jag måste ta hand om mig själv och det är det jag gör här just nu. Att kunna få ut med allt jag har gått igenom och kanske hjälpa någon med mitt brokiga liv. Att lämna ett destruktivt förhållande tidigare än mig. Kanske våga ta den där chansen att byta jobb, flytta eller bryta ett destruktivt beteende mot sig själv. Jag lever med en rad olika diagnoser. En del är genetiska och en del är på grund av det destruktiva förhållandet. Jag har HEDS, fibromyalgi, PTSD, GAD och BRCA 1. Vad gör de med mig då? Jo, Ehlers-Danlos syndrom, eller EDS, är en grupp ärftliga sjukdomar. Det orsakas av bindvävsförändringar som påverkar leder, hud, blodkärl och inre organ. Överrörlighet i lederna, övertöjbar hud, mjuk hud samt sköra kärlväggar är vanliga och karaktäristiska symptom. Även tänder och tandkött kan vara påverkade. Många fler symptom förekommer och symptomen varierar mellan de 13 olika sjukdomarna som ingår under Ehlers-Danlos syndrom. Hur sjukdomarna ärvs varierar. Bindväv är det lim eller cement som håller ihop kroppens alla beståndsdelar. Min bindväv är som ett förgammalt gummiband, det har tappat sin elasticitet. Detta har lett till en rad olika operationer i axlar, rygg, knän och fot, där man har bland annat stabiliserat lederna på olika sätt. Fibromyalgin gör att jag har ont i stort sett i hela kroppen, har ökad känslighet för smärta som gör att jag kan få ont av sådant som inte gör ont på en frisk människa. Feberkänning mer eller mindre hela tiden, öm i huden och hjärntrött.
Posttraumatisk stresssyndrom och generaliserad ångestsyndrom är bland annat på grund av det destruktiva förhållandet. Min terapi är att stå här framför er. ADHD har både varit min bästa vän och min värsta fiende. Jag kan inte göra något lagom. Det ska vara allt eller inget. Detta är någonting jag måste kämpa med hela tiden. Men ADHD har också hjälpt mig. Den kickar in som en superkraft när jag verkligen vill göra någonting. BRCA 1. Det är en genförändring som ökar risken för bröst- och äggledarcancer. Samma som min mamma hade och sedan dog av. Jag har gjort en förebyggande operation genom att ta bort mina bröst och få en rekonstruktion. Jag kommer även ta bort äggledare och äggstockar, men först efter jag har fyllt 40, då jag kommer in i klimakteriet. Som ni förstår så finns det massor att prata om, bara min kropp och själ. Och nu vill jag visa några bilder som vissa kan ta illa. Det är sjukhusbilder bland annat. Idag då? Hur har jag det och hur mår jag? Idag har jag ett helt fantastiskt liv. Jag vågar knappt tro det själv. Jag fightas fortfarande med mina demoner i huvudet. Jag har börjat vandra på rätt väg. Den vägen jag vill vandra på. Och jag har de människorna jag vill i mitt liv. Jag har även börjat få tillbaka kontakten med min familj och släktingar. Som jag har saknat dem. Men när allt är som bäst, då händer alltid något. Vilket hände mig och min familj den 1 april i år. Jag får ett samtal natten mot den 2 april av min farbror att min älskade lillebror har omkommit i en snöskoterolycka endast 29 år gammal. Jag tappar fotfästet helt och allt blir som ett stort svart hål. Jag tappar andan och vet inte om jag vill andas igen. Han som bara för några månader sedan fick en alldeles bedårande liten dotter och skulle flytta närmare oss med sin familj. Men nu finns han inte mer. De första dagarna låg jag bara i soffan och tittade i taket. På påskdagen åkte vi och träffade min pappa och delar av släkten. Men det blev varken något firande av påsk eller min födelsedag den 5 april. Allt var som ett vakuum. Det var så orättvist. Varför han? Varför vår familj? Hur ska jag någonsin kunna njuta av livet när det bara sviker mig? Jag har svårt att ta in att han har försvunnit, så jag bestämmer mig för att följa med hans sambo och säga farväl till honom en sista gång. Allt var så overkligt. Jag ville bara krypa ur kroppen och skrika. Vi åker till bårhusets kapell. I dörren till ett rum precis innanför kapellet möter en sjukhuspräst och en obduktionssjuksköterska upp oss. De är helt fantastiska och förklarar hur det ser ut inne i kapellet och han ser ut och vad som har hänt med hans kropp efter han har dött. Vi pratar en stund om allt möjligt. Sedan går vi in i kapellet. Jag, hans sambo och deras dotter. Där ligger han i en vit sjukhusrock med lakan upp till midjan. Känslan att se honom ligga där, ensam, kall, är hemsk och helt oförklarlig. Jag går fram och ställer mig vid hans huvud och frågar hur det kunde bli så här. Du ska inte ligga här kall och ensam, du ska vara här med oss. Tårarna rinner ner för mina kinder. Trycket över bröstet är konstant och jag får inte luft. Väggarna kryper närmare och paniken inom mig växer. Det känns som att jag inte kan få ner någon luft i mina lungor.
Så jag vänder mig om och tittar på den broderade väggbonaden som hänger bakom Oskars huvud. Försöker koncentrera mig på hur den ser ut och dess mönster, men det är svårt. Vänder mig tillbaka mot honom och känner försiktigt på hans kind. Jag blir rädd när jag känner kylan från hans hud. Klappar honom längs hans arm. En obehaglig känsla sprider sig i min kropp. Detta är så fel. Han ska inte ligga där helt ensam och kall. Jag har ingen tidsuppfattning om hur länge vi är inne hos honom. Vi växlar några korta meningar att vi inte kommer klä honom. Han är för stel och för kall och det känns för obehagligt. Därför går vi ut till det lilla rummet utanför kapellet där prästen och sköterskan väntar. Och ber dem att de ska klä honom och kistlägga han. När de är klara så går vi in till Oskar igen i kapellet. Han har sin fina vita tröja, ett par jeans och ligger i sin kista. Han ligger där så fint men allting är så fel. Jag får säga mitt sista farväl till honom och faktiskt se att han har lämnat oss. Allt bara snurrar i huvudet. Och jag känner en sån enorm bottenlös sorg. Dagarna går. Och vi har en del att fixa med innan begravningen. Till slut kommer dagen då vi ska begrava min lillebror, pappas son, vännen, arbetskollegan, kusinen och släktingen. När jag går in i kapellet innan begravningen för att hälsa på dem som är där inne så ser jag hans kista. Ett vackert kort på honom och alla blommor. Då brister det totalt för mig. Två av mina kusiner och min faster håller om mig för att jag ska lugna mig. Jag får gå ut till min lilla familj som väntar där. Gå sedan in i kapellet igen innan ceremonin börjar. Jag och en av våra kusiner från mammas sida går tillsammans in med vår pappa. Begravningen börjar och allt bara brister. Tårarna rinner som en vårflod längs kinderna. Jag känner hur det blir svårt att andas. Min faster som har valt att hålla i begravningen pratar så fint om honom och hans liv. Men när hon kommer till att han nu är med vår mamma får jag total panik. Jag kan inte andas och springa ut. Sätter mig utanför och lutar mig mot en stenvägg. Tittar upp mot den gråa himlen och försöker få i mig lite luft. Samlar mig sen och går in igen. Begravningen är så fruktansvärd men vacker. Utanför kapellet har både hans vänner, arbetskamrater och släkt samlats för att ta ett farväl av han. Han betydde verkligen så mycket för så många. Hans sista vila blir jämte vår mamma. En tid efter begravningen har vi urnsättningen. Den var lika hemsk men samtidigt fin, precis som begravningen. Nu hoppas jag att han är med vår mamma och tillsammans med alla andra saknade som lämnat detta liv håller koll på oss här nere. Dagarna går och jag får kämpa varje dag med mitt mående efter hans plötsliga bortgång. Dagarna blir till veckor, sen blir till månader och så vidare. Min flykt för att hitta glädje i livet förutom min familj är mina hästar och naturen. Där kan jag tanka energi. Få gråta ut utan att någon behöver veta det. Att känna hästens man genom mina fingrar, lyssna på hur de andas och känna deras mjuka mule är så lugnande. Eller att känna vinden smeka sin kind, lyssna till när den tar tag i trädens grenar och löv. Känna mossan under fötterna,
lyssna efter fåglarnas kvitter. Det är som meditation för mig. Vissa dagar har jag inte ens kommit utanför dörren, men då får det vara så. Jag försöker ta vara på min tid jag har fått här på denna jord. Försöker göra det som ger mig något. Det kan vara allt från att hjälpa någon till att ta en sväng i naturen med min häst. Eller faktiskt bara låta mig själv ta det lugnt, vilket jag har väldigt svårt för. Den 19/8 2021 i år hände det igen. Min älskade farmor somnade in. Hon som blev som min mamma efter mamman gick bort. Hon hade alltid dörren öppen för mig och gjorde sin goda korvstroganoff med nypotatis och körsbärstomater när jag kom. Hon har nu också lämnat mig. Hon ställde alltid upp så gott hon kunde. Hon får kors och tvärs över Sverige för att hjälpa hennes barn och barnbarn. Alla somrar, högtider, helger och lov jag har spenderat med henne och släkten i hennes hus. Huset blev som en samlingspunkt för oss i familjen och släkten. Nu ska huset bli någon annans. En ny familj kanske ska byggas upp där och deras minnen ska skapas. Medan våra minnen endast får finnas kvar inom oss. Nu finns hon inte mer, denna fina människa. Min älskade farmor. Det kommer aldrig bli som förr, det vet vi. Vi startade som en familj på 4. Mamma Elisabeth, pappa Håkan, jag och min lillebror Oskar. Nu finns bara pappa och jag kvar. Detta har kastat om hela min uppfattning om livet. Jag måste nu knyta om livets nät. Där knutar har gått upp, trådar har lossnat och slitit sönder. Hade jag inte gått igenom det jag tvingats gå igenom, hade jag aldrig varit den kvinnan ni ser här framför er idag. Jag hade inte varit så förstående, öppen och även medveten om mina brister, men även styrkor. Varje dag är fortfarande en kamp och jag försöker alltid göra så gott jag kan med de förutsättningarna jag har för dagen. Kroppen kan variera väldigt mycket. Från att vara helt sängliggande och inte kunna göra något till att kunna rida kurser med mina hästar och göra nästan allt som alla andra kan. Man kan inte tro att jag har det krig jag har inom mig och denna trasiga kropp när jag ser mig med mina hästar. När jag leker med barnen eller bara går förbi mig på gatan. Alla har vi våra krig inom oss. Vi måste bara våga prata om dem. Detta är mitt sätt. Jag hoppas att denna stund du har valt att lyssna på mig ska kunna få dig att se möjligheterna nästa gång du stöter på ett problem i livet. Jag har inga exakta lösningar på hur just du som är här ska tackla dina problem. Få bort dina demoner, dina rädslor eller vad du kan stöta på i livet. Jag hoppas att min berättelse kan få dig att känna dig att du inte är ensam. Vi måste våga öppna upp för samtal. Vi är aldrig ensamma och det finns alltid hjälp att få, även för de som är anhöriga. Här har jag lämnat några telefonnummer och namn på bra organisationer man kan ha i åtanke. Detta är min historia. Jag har valt att dela med mig av den. Finnas här för den som vill ha min hjälp, mitt stöd eller kanske inspireras av mig att jag klarade den. Tack så jättemycket för att ni har valt att lyssna på mig.